beside the road, just a very gentle dog leg. And then you've got the lovely Joy at the third hole, climbing straight up the hill. And that'll get get the heart beating. Okay. Just watch those with the trolleys that you park them, because twice in my time I've turned around and the trolleys are going down the hill. Okay. Not much fun to go up it twice. Okay. After that, the course is terrific, fourth hole's really nice. The best stretch is probably sort of 10, 11, 12, 13. Really nice scenery, really nice golf holes as well. And then normally you get the wind, normally wind doing this, you get the wind coming home from the sort of 13th onward today. It's pretty calm. If the wind picks up, it'll blow you home from the 13th onwards. Okay. You come back down the hill at 17, white flag right at the bottom. Cross the road, just watch the traffic, the cars. Back. Mm-hmm. On the right side. Yep. Yeah. A nice short par 4 to finish, good birdie chances, 4 birdies to finish. Jobs are good. Yep. Okay. Det här är nionde hålet på Glein, ett par 4 hål som är 343 yards. Kanonslag här, så det är bara ett kort inspel sen. Så det här är hål 11, det är Glein 2s signature hål kan man säga. Det är ett strålande utsikt över vattnet. 169 yards. Så fullt med bunkrar där nere. Nu börjar det falla ett lite lätt regn här. Ett hål 13, ett par 4 hål. Går lätt uppför och så jädra massa bunkrar igen. Här kommer vi fram till 17:e hålet. Börjar det suga rejält i magen, börjar bli jättehungriga och lite frusna. Så väntar en soppa där inne i klubbhuset sen. Ett par 4 hål som är 349 yards. Det är en väldigt trevlig bana. Det har inte varit några dolda hål, utan helt, man ser hela tiden flaggan var man ska någonstans. Sista hålet här in mot klubbhuset, 18:e, kort par 4.